Ja, jag spelar in det här så får vi se om det blir något material. Jag skulle säga Alpha, Bravo, Charlie hade jag nog velat gå på. Och hålla oss till dem. Men det är jag det. Nu har jag en åsikt med. Nu är vi kapten, så du får göra order. Ja, se då. Ja, den tog vi ju då. Defenda de här tre objekten. Ja, alltså, jag gillar Defenda. Ska vi hålla oss på vänster sida här uppe? Kan vi göra. Jag måste göra rent med skärm, det är ju katastrof där. Då kommer en jeep här strax. Jag kan stanna om du vill. Något som jag använder, det är destillerat vatten och mikrofiberduk. Mm. Helikopter bakom oss nu. Lågt. De har hoppat ner där nu. Tror jag. Vänta. Ut och laga lite snabbt. Är du fortfarande låst? Nej. Då fortsätter jag laga. Inne. Vad har du? Men var helikopterteamet? Såg du vad de hette? Nej, jag såg inte ens var de tog vägen. Jag har en bil på höger sida. De är bara... Där, han går in i den där. Aha, du har... Är det någon fönster som du får hitta till? Vill du se någonting? Ja, du har zoom eller? Ja, zoom, ja. Okej. Ser ingenting. Ja, men du går in på själva objektet. För jag måste komma närmare för att ha en effektiv range med... Med min... incendiaries. Det är bara stopp. Ja, kör du gärna in här? Nej, jag tänkte bara... Nu ska vi... Inga mer... Ah! Vänsterhus... Ah, jag fick han. Va? Han dog inte? Nej, jag märkte det. Nu är han död. Jag fick han som sköt. Backa hemåt. Typ nu. Lugn, lugn. Vi tar ett extra varv. Vi behöver reparera. De dör som flugor. Jag reparerar det här. Inne igen. Glitslän på T90 alltså. På Traxen. Han lurade mig. Du har en tank framför dig också, så du är medveten. Ja, höger. Ja, jag ser. Backa du. Backa du. Backa.
Försökte ta över här, chansa. Ah! Backa, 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 backa. Det var det här jag inte ville. Jag är bakom dig och la. Ibland är det mycket bättre att bara släppa objektet och backa och börja om. Ja, men det blev tvångstanke. Ja, nej, alltså... Någon som kan väldigt mycket, det är ju faktiskt Tucker. Han kan väldigt mycket. Ja, han är jättebra på gameplay, alltså det finns ingen snack om saken. Men... Nej, han lärde mig på 5 minuter väldigt mycket mer än vad jag redan kunde. Nej, men som sagt, då skulle jag vilja köra, om vi är 5 man i skåden. Du och Hucke kör er anti-infanteri. Ja. Jag och min polare som kör anti-fordon liksom. Ja. Vill du fortsätta köra? Jag kör gärna en gång till bara, sen ja. Kan vi byta. Jag har någonting här, jag säger stopp. Jag accepterade jag order där på Alfa. Nej, höger. Ah, fuck, vi tar det. I container. Vi kan lappa dit en incendiary då. Kan man gå in om där container? Jag tror det. Ja, ska vi gå mot Alfa kanske? Right. Och nu kommer jag med C4 då. Ja, jag såg den, men han vet ju inte var vi är nu. Ah, nice. Jätt över oss. Fuck, jag kommer bort honom. Jag kan inte göra något åt han. Fick du en kill? Jag fick en destroyed på. Va? Inte på jätten, vad fan. Du sköt ju bara sådär random. Ja, men den var, såg ut som den kunde träffa. Jag sparade den faktiskt. Den var lite sjuk alltså. Det ska jag ta manuellt. Tog han. Vill du skjuta lite infanteri i stationärt läge? Nej, kör du in på objekten. Jag brukar mer tänka som så här att när man går in... Bakom huset där? Ja, när du går in så kör vi bara för att överleva i princip. Försöka kappa och överleva. Och säga att det börjar bli för mycket folk, då backar man. Jag ska ta helgen här. Nej! Uppe. Nej, tjockhelikopter. Den träffar du. Nej, det gjorde jag inte, men jag trodde verkligen att jag gjorde det. Nej! Det såg så ut. Nej! Bravo då. Där då. Träff. Nej! Jag trodde han dog i helikopterna. Nej. Jag kör nästan alltid thermals. Skjut på huset, mitt på huset. Last one. Nedre plan igen. Var det jeep här, va? Ja då, framför tanken nu nästan. Nej. Nej!
något. Han var... Eller dog han då? Snyggt. 200 poäng fick jag för det. Ja, det är ju därför jag älskar Battlefield, för att det är så jävla inriktat på teamplay. Man... Ja. Jag tror det är någon på den här stenen här. Den menar du eller? Ja, precis. Nej, nu kör vi över. Ja, du bestämmer vart vi ska. Ja, just nu bravo. Då. Åh, han går för lågt. Han gick jättelågt alltså. Det tog så då. Kraschade han eller var det någon som fick han? Ja, jag tror det var någon som fick han. Binor? Ser inga. En tank. Träff. Nej, jag backar. Ja. Är det så att han träffar första skottet, då är det ingen idé att vara kvar. Jag lagar det här. I huset? Kör du bakom det? De har så jävla bra samlat trupp här. Oj, jätt, mitt. Han hoppar. Helikopter. Det var jag som ville markera helikoptern för våra stationära antier. Ja, han sitter ju sån där va? Jag tror det. Gå in på all. Oh, tank. Jag hade nog backat ganska långt här. Du har en tank på höger sida också som har sett oss. Fuck. Du är för stillastående. Fortsätt backa. Ska man döda honom? Ja. Du förlorar troligtvis på det här att vara kvar. Ja, jag dör rätt. Nej! Du blir sådär. Jag vill tänka dig två tank så är ju dubbelt så stor skada som en. Du har en tank på C... du har fortfarande två tank på dig. Backa ner åt höger sida. Ner här, ja. Och så stannar du här. Och så håller du utkik. Hallå. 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 What up? Spelar. Stå kvar. Inne. Ah! Vänta! Bakom. Står han? Nej. Jag ser fyra bilar här. På den där plätten där igen. Mm. Jag tror att helikoptern har tagit den kanske. Bakom också har vi bil också. Tack. Vi får gå upp åt Charlie. Vi har två tanks på Charlie redan så att vi behöver inte gå dit och ta allt istället. Jaha, då blir det. Jag har en mårter här så. På berget, så kan du ta med kulsprutan. På vänster sida. Det är våran. Asså. Order. Jag vet inte om nu var han framför oss. Jag fick någon med. Incendiary.
Nej! Om du står kvar här, kör in lite till så att vi har skydd med byggnaden. Ska vi inte... Ska vi laga först här? Ja, det var det. Jag tänkte att vi skulle gå in med skydd med byggnaderna. Fyra frågor. Inne. Jag vill åka upp här, jag tror jag. Det var våran småpickare. Det där kändes som en mortar faktiskt. Nej. Jag tror det var, en tank också va? Du har en bil på väg hitåt. Två tids ändå. Hotel. Nej. Här höger. Ja, jag ser. En död. Här kontakt. Disable. Blind, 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 blind. Helikopter har gått ut framför tanken nu. Åh jävlar, den här då. Jag träffar honom, men... Tanken mot titta bakom en foxtrot så har du tankt det. Lite till höger, lite till höger, lite till höger. Det sailade fågeln. Ja, han är HUT också. Aha. Är jag blind eller? Nej, nu kör jag på han. Ja, du är high value target där. Det är där jag är. Ja, där tar jag först. Gå på där. Ja. Så! Kommer en bil bakom oss nu. Bakom oss? Ja, va. C4. Tank har du på, lab har du på oss nu, bror. Vänd tanken runt så du inte har baken emot den. Ja, jag vet inte. Jag är ute och lagar. För du... Stå kvar. Men jag reparerar. Vart är han ifrån? Eller vart skjuter de ifrån? Åh, Uddebron! Står du på? Ja, vi går. Vänd fronten mot dem. För de har mer pansar där. Ja, här kommer lite bil här. Inne. Bil, bil. Och till. Ja, fick han. Så han körde. Nej! Jag hör någonting. Här är du nära oss nu till höger, vid röven. Jag röstar på Caspian. Jag har en lav längre bort här. Okej,
egentligen ingen anledning att rusha golv. Har vi inte någon bakom här? Har du gör jag bort det här, vänta. Nej, det enda vi har kvar är golv, liksom. Tanke på ingång mot Alfa. Vänd fronten så att den är emot dig. Ja, naturligtvis. Du ska möta. Träff. Nu har den... Jag lyfte en helikopter precis. Jag är på mig, jag blir C4. Det brukar alltid bli så i slutet. Ja. Va? Va? Det var inte långt ifrån. Låsa. Oj. Här, ingen fyr. Han står under bron. Nu är han där. Jag har lagat bakom. Han vill ingen låsa. Inne. Ska vi ha någon höger av oss infy? Ja, där till jag. Snyggt. Jag lagar. Stanna. Ja, jag tror vi har en infi som vill se fios här. Jag är inne. Du är inte full. Jag backar lite. Ja. Kommer. Fortsätt du att backa istället. Så kan vi reparera. Jo. Jag är ute. Där. Ja, ska vi ta Gustavus eller? Nej, inte själva. Jag fick Wiggle destroyed. Jag blev sved. Ser du tanken? Död? Ja, det är ja. En till. Oh, titta, han är bättre läge än jag. Det är fågel. En lilla fågel. Hoppar det, tar den. Ja, jag ser. Inkommande. Hoppar han? Nej, han är för högt upp. Han är död. Vad är du Ellie? Som hoppade? Jag lever. Eller vad säger jag? Stanna, jag lagar. Så inne. Tankar va? Nej va? Ja, det var tank. Två tank där. Ja. Rikta fronten mot han. C4 blir på väg in mot oss. Där, okej, okay, bra. Han kommer nästan rakt framifrån, tror jag. Jag är helt lost. Jag ser han inte mer.
Ja, Vakuum, det är så, här. Nu ska vi ta han, manuellt. Nej, vi lade. Jag fick disabled på han i alla fall. Ja, bra gjort. 26-2. Ja, men grejen är att du är stabil på från Gunner, så jag behöver ju inte ha liksom en... alltså, det är därför jag vill köra antifordons, för att du tar hand om infanterien. Ja. Jag vill ju helst inte skjuta ens på... med sabotskott på dem. Nej. Bara för att ammo för